så här. Alltså du har inte alla käppar på dig. Nej. Vad är det där som jag lägger mig på? Hej, vad är det? One hour later. Vi kommer missa vårt plan, alltså det är 3 timmar marginal, det räcker inte, Essie. Någon. Det har gått 7 dagar. Vi är på 7 dagar. Vi har precis på vatten och mat. Ja precis, vi har precis på mat här, gud. Ni ser, ingen mat kvar. Inget vatten kvar. Okej. Halvtimmen senare. Fortfarande samma ställe. Jag har inte rört oss någonting. Kommer till del 1 av vår åktur. Hur känns det? Nej. Nej, det känns inte bra. Fast på tåg. Vart i en halvtimme. Hur känns det, Pag? Bra. Det känns bra. Mm. Han sitter här och käkar, som vanligt. Det är allt Pag gör. Och om en stund så kommer ni prata med Alle. Och nu är vi vid Alle och Robin. Hur känns det? Så här, det är jobbigt för jag är hungrig och jag har massa mat som jag kan äta om vi sitter sista gången. Känns för det? Ja, fan jobbigt alltså. Känns bra? Ja. Det känns bra då? Alltså, känns bra. Känns skitbra. Jag kommer utsatsen, men... Det känns sjukt bra att sitta på tåget. Och inte kunna käka Burger King, för det kommer inte hinna. Hur känns det? Ni är på stresset här? Ja. Stresset här, inkommen. Vänta. Hallå, Ville. Hur känns det? Det är jävligt gött. Jävligt gött? Ja, men det är bra positiv attityd. Ja, för fan. Jag är van att satt 3 timmar i helgen, så det är lugnt. Det är nice. Det är lite hostigt. Hur känns det att ni inte kommer hinna äta mat på flygplatsen då? För jävligt. Nej, det är underbart. Jag är hungrig, ni är rädda. Det är helt underbart. Jag ser mina blod. Okej. Har vi avslutat på det här? Ja, här är vi Frippe. Hur känns det? Det är bra. Känns bra. Det är bra. Positiv. Hur känns det, Liselott? Sådär. Sådär. Bra. Snart bra. Vad kul är ni? Ja, det är kul. Ja, det är tågresan. Hej. Hur känns det? Nu kör vi snart. Känns sådär alltså. Hur känns det? Jävlar vad Frippan ser ut. Det här är inte alls bra. Han sa nyss. Vi sitter fast i den skitigaste staden på planeten. Mörren. Det är jävla god tåget. Vi kanske kör snart. Är det till knappchatten på GL? Detta är till allt. Alltså det är YouTube, Facebook, Twitch. Om det inte är med plan så ser jag en las ut. Hur känns det att du inte kommer hinna käka på flygplatsen? Det känns rätt bra ändå. Jag vill inte ha något annat istället. Så länge vi kommer iväg så är jag glad. Ja, ah, det är positivt. Ja, man måste ändå ha lite positiv anda i detta. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, det är då avslutar vi tågresan. Ja. Klockan är 5 minuter över halv. Stabila 55 minuter. Vi är där 11. Hurra, mina damer och herrar. Då var det äntligen dags för oss. Hurra! Okej. Återigen anledningen till varför vi stod still här var först ett signalfel. Jag tycker också synd om någon som jobbar på tåget. Det är liksom deras fel och de får allt. Och det är ett fel mellan Hässleholm och Bräkneholm. Det var alltså fler var som helst på hela sträckan mellan Hässleholm och Bräkneholm. Killa igen. Det här låter. 55 minuter. 5 långa minuter, ja. Förlåt spänningen, en gång till. Ja, då sitter vi här igen. Du kan inte filma sådär, det vet du. Förlorat spänningen. Du kan inte filma så. Varför ska du inte filma såhär? Filma så. Hur gör, ja okej, då filmar vi så här. Är det bättre nu? Förlorat spänningen, en gång till. Sitt fast i... Mitt i, ingenstans, legit, ingenstans. Nej, vi kommer inte till Sölvesborg. Och ja, vi kommer säkert missa vårt flyg. Jaja, det är skoj. Hur känns det, Gubbs? Det beror lite vad man ser på det. Man kan ju se som att du får mycket tid för att sitta och kommunicera och ha det trevligt med varandra också. Mm, mm. Sen kan man också se som att om vi hade varit i USA hade vi kunnat få rätt mycket pengar för den laser. Så kan man också se det. Sen kan man också se som att det här är en fucking outrage och det här är typ ridiculous. Alltså det här ska vara professionellt tåg. Vi är här på en international business trip. Precis, ambassadörer, EU-ambassadörer, allihopa. Det här är katastrof. Vi har inget flyg väntar på oss. Det blir ingen flyg.
transport. Vi kan sätta ihop det. Det är det värsta, ingen flygplats. Nej, det är inte det. Jag får nej. På om man kan checka in online eller någonting. Ja, hur känns det, Fubbe? Känns det bra? Känns bra. Välkommen. Hej. Frippe är positiv. Han kanske håller på att bli galen med tanke på att vi har stått här i 7 dygn eller 10 minuter på tidsuppfattning. Vi kommer komma ut här från skäggiga och så här, som vi har varit på lost. Typ. Maten håller på att ta slut, vattnet håller på att ta slut. Pagge han är trött, utsliten. Alltså, om någon ser det här och vi inte överlever, hälsa min familj. Hälsa Filles familj, hälsa Pagges familj. Ja, jag hälsar min familj, men jag aldrig någonsin ser dem. Ja. Och sen ingen bryr sig om Ville, men det är en annan familj. Nej, så det är, ja. Men peace out. Syns nästa tatuering. Ta 5 spänn för ketchup. Jag fattar fan vad du fått det ifrån. Nej, men de tar betalt för typ ketchup. Men det är ju nöjd att göra. Ja, det är Österrike och andra länder. 5 minuter över. Då får vi en stock ketchup. Det här är inte riktigt Danmark då, va? Danmark kan det vara. Hur stor ska du? Va? Hur stor ska du? Det är inte ens storleken som räknas. Okej, uppdatering, vad händer? Vad händer? Ja, vi har ju inte direkt något sätt att ta oss till Danmark just nu. Nej, för detta är väl Kristianstad då, va? Kristianstad och flyget går väl rätt snart. Okej. Vad är klockan? Ja. Vi kommer inte hinna. Kör. Så här går det. Smil med dem hela tiden. Hej! Vi får hålla fan gasen där. Thank you.
går det, Ville? Det är härligt. Ska du prova? Niggas must have forgot the alphabet. Let me explain. Here it goes. A is for ambition. B, what I wanna be. C, past the situation that's in front of me. Doubt is an enemy. Z, we say fuck 'em. The irony is they inspire me to love 'em. G is past go with ignite the cash flow. And H is put your heart in whenever's your last home. I is I inspire, but two light the fire. So we be the streets number one supplier. And chance for them Jordans for my niggas when I make it. Give me two of them strange no name kicks. Earth, wind, and fire type elemental beat. That resembles me and it recounts catching them Z's. And that's the alphabet. Starting to follow me. So A is to attempt to be the change you wanna see. And D is to be different. But tell us what you mean. Like, are you one of them good guys or you one of us fiends? Either way, you gotta eat, Elevate your mind, right? Cause F is for the fine life. And that's how you define life. But I say, G is get back to your home. And H is help the people that done helped you along. Oh yeah, fuck it. We go back to F cause that's for freedom. G is keep your good thoughts cause buddy, you gon' need them. And H is if your hood strong. Buddy, you gon' feed them. Hur känns det, gubbs? Ja, det är bra. Alloy, hur känns det? Det känns bra. Känns det sjukt bra för mig också. Har du en Sebbe? Hur känns det? Ja, jag har tagit en bit. Det känns bra. Hur känns det, David? Är du döv? Ja. Du ser fruktansvärt. Jag ser jävligt trött. Ja, det är bra. Jag fick lite ont i örat, vet du. Jag vågar inte fråga efter vatten också. Ja, det är artigt. Det är väldigt artigt faktiskt. Alltså, du vet väl att Pagge slingar sen? Du vet att Pagge slingar, va? Det var ju inte så jättebra. Här är Sebbe. Jag tror vi pausar på den, va? Eller? Ja, det låter som en bra. Bye.
Bye-bye. Oh, God. Ja, nu har vi landat. Hur känns det? Det är bra. Hur känns det, Gibbs? David? Ja, det är skönt som fan. Nu ska vi slappa lite käk. Käk, ja. Ja, det är så gött. Det är så jävla gött. Vi käkar på Gordon Freeman. Gordon Freeman. Jag har sagt det, jag sa fel och sen blev jag mobbad. Gordon Ramsay. Gordon Ramsay. Och sen Morgan Ramsay ska vi äta. Precis, du kan ju det. Du vet hur det funkar. Ja, men vi ses nästa gång. Nästa flyg. En smatt. Puss, hej. Puss. Det är cool, en smatt. Det är cool. Känns det? Spanien. Det är gött. Jävligt blandat. Så det är inte där bara, David? Ja, där bara. Vi står i vägen. Hur känns det, Frippe? Joel. Ja, men det är lugnt. Vi kör en snabbis här. Ja, nu får inte jag ha den här, så... Ja, hej. Då sitter vi här. Precis hämtat nyckeln. Hur känns det? Taggad? Väldigt bra. Hunger som fan alltså. Hur känns det, David? Så vi bara hittar gym, hittar god frukost och sova. Fan vad gud, har du gud? Vilken håll? Nej, fan går du? Into the dark room.
hit ska vi se. Vänta, det är fan. Nej men fel. Är det långt eller långt? Tryck där. Fel. 303 var det. Ja, det är en sån dörrklocka. Ja, ta ett kort. Vad fan. Okej. Sen om det är någon kod så ska du... Ser du? Hello! Hej, det är pretty good. Oh, jävla! Max! Va? Akko! Det här är fan mitt ju. Ja, men vi kan dela, kolla här. Du kan dela sängarna. Ja, men vi kollar vad det är. Jag tar detta. Åh, nej. Det här. Aj, är det kök? Åh, jävla! Ja, det funkar. Ingen mat, fan. Det är det. Awesome. Okej, Robin, du får köra så lite en room tour. Det är film! Magdalena! Det heter mat! Det är mat! Kakao! Det är ju oboj! Om jag typ 50 liter kaffesera stryas! Vad är detta? Men där får man använda det. Det kostar det extra. Tänk om det finns öl i kylen. Det kostar sig. Nej, det gör det. Jag ställer in en sån här kylen. Ja, ställer in kylgrejer i kylen. Det var 2 paket med flingor. Alltså, vi kan ju typ överleva nu. Det var ännu mer kex. Nej, säg inte. Nej. Kex. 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 Fan. Kex. Nej, förresten, drick inte vattnet. Nej. Nej, för helvete. Det... Nej. Men då måste vi gå till en affär och köpa vatten. Vem har inte fått kort? Jag har fått kort. Jag har fått kort. Jo, men vad är det? Du har kort. Klappar ni upp? Åh, jävlar, kolla. Nej, för helvete. Robin, jag delar. Wow, det är fan för nice. Fan, ja, big screen TV. Den är för fan så smal TV. Ganska tjock, men okej. Okay. Nej, fan. Okej. Okay. Epic view. Aj, va? Okej. Är du beredd på att se den bästa view någonsin? Ja. Detta är den bästa jag någonsin sett. Kolla här. Kolla här, så det öppnar man så här. Det är en jävla kvadrat. Det är ingenting. Det är så ute. Nej. Jävlar. Här har man ju stendörd om man trillar ner. Nej, det är ute. Nej. Jo, det är ute, men det är typ en kvadrat. Men det är typ en jävla dungeon. Man ser typ ingenting. Ja, då är vi i lägenheten. Känns det? Spara för alla andra utom mig, för jag sover på bäddsoffan.